Okej, okay. Idag är en sån här dag. Så det blir lite jobb i garaget. Verkligen bräken ni har gjort hela natten. Ja, ja. Ja, jag håller på med lite snickerijobb här. Det är lite campingbord här, men det ska vi inte göra idag, utan jag har en liten oljeläcka här på grävaren. Jag satte dit ett filter till hydrauliken. Och då, där jag anslöt den mot tanken där, på den, i den där kranen, läcker det tydligen lite grann. Så vi får ta loss det där och sätta lite tejp där, så gängtejp, så det får bli tätt. Så, vi kör igång med det här så länge. Sen har vi ett start till slottenmaskin som behöver förlängas, eftersom vi flyttade ut hjulen på traktorn här i förra hösten, så kommer hjulen att gå emot slottenmaskinen, så då måste slottenmaskinen stå ut lite snett. Så då ska det här stenutlösningsstaget ska vi förlänga lite grann, så att maskinen går fritt från hjulet. Får förklara mer sen när jag sätter dit det, så. Men det här staget i alla fall ska förlängas en decimeter. Så vi kapar av det där. Och sen har jag ett annat stag här som vi svetsar ihop det bara så. Åter till grävaren här då, så. Jag måste stänga kranen, inget bra. Jag antar när det är den här nippen som läcker. Okej, okay, nu har vi fått loss det här, så jag sätter lite teflontejp på här, så. Nu gör vi om och gör rätt.
Nu tror jag det sitter. Okej, rengjort. Kolla olja. Och sen får vi öppna kranen och se. Jag ska fylla på någon liter. Det är bra. Jag upptäckte en annan sak här som jag hade böjt till ett järn här på den här kassetten som vi lägger ut mellanstålet nu. Så den är böjd. Men vi ska försöka räta till den där så jag värmer lite och sen slår vi till den där så att den blir rak. När vi ändå har en garage så. I den som händer. Jag har inte åtskruvat själva bundstycket. Det är värst.
Ja, det var en succé i alla fall. En rock. Och låsningen funkar här. Okej, nu är vi i slottermaskin här. Så när slottermaskin står för nära hjulet, då tar ju hjulet i. Så det ska sitta ett stag ifrån den där och in där under. Och det staget för stenutlösningen är för kort. För då blir maskinen och står för nära hjulet. Och då när man hissar upp den tar den i hjulet. Så vi ska göra är att förlänga det här staget lite grann. Så att han kan gå längre bak från traktorn. Så vi svetsar i det staget för att se hur det blir. Nu har jag två bitar här som ska sammanfogas. Då har jag fasat av den där så att vi ska lägga en svets där sen. Alltså. Den blir en lite bredare än den andra så jag får nog slipa ner ena kanten där tror jag sen. Så jag ska göra det direkt. Ja. Ja, nu har jag gjort i ordning bitarna här. De ska sättas ihop här. Och så har jag spänt fast dem på bänken här och så. Vi ser hur det där blir. Punkta ihop det där på ena sidan och ska vi vända på den där. Då kan vi elsvetsa det från andra sidan utan att det rör sig.
Ja, det blir nog. Det kommer nog ihop så småningom. Vi slipar av det där för att se så. Ja. Jag håller nog det där så när den fall sitter ihop. Får svarna lite, på med lite färg. Nu ska vi skruva ihop det här och gå ner och montera. Så det blir nog bra. Okej, nu ska vi montera staget och så.